Hej på er och välkomna till en ny video. Idag ska vi syssla med DIY, alltså do it yourself. Så jag har två stycken projekt som vi ska göra i den här videon. Men innan vi sätter igång vill jag bara säga att har ni inte prenumererat, klicka på prenumerationsknappen, för jag ser att det är många som kollar på mig men inte prenumererar, vilket är synd, för då kan man ju missa när jag lägger upp nya videos. Och är det så att ni uppskattar mina videos, ta jättegärna och tryck tummen upp och kommentera, för att algoritmen är ju väldigt märklig på YouTube numera, och det hjälper mig ifall ni gillar att kommentera så att mina videos dyker upp på rekommenderat och sådär. Men som sagt, som jag sa, idag så ska vi göra två stycken DIY-projekt. Så det ena vi ska göra, det är att jag har flera speglar som står här som vi inte riktigt har vetat vad vi ska göra med. Vi har den här jättestora guldiga. Jag tänkte först att man kunde sätta upp den i hallen, men det kommer inte gå för den är för stor. Sen så har vi en mindre vit som vi hade i förra lägenheten i hallen på väggen. Men jag tycker ju att den här är för tråkig. Den är liksom bara en vit ram. Tjoho. Så då tänkte jag, okej, hur kan jag göra det här roligare och lite mer min inredningsstil? Jo, då har jag nämligen varit inne på Panduro och köpt såna här hobbylack. Detta är då alltså färg. En jättefin ljuslila, passar perfekt till mina naglar. Som jag helt enkelt ska ta och måla spegeln med, så att den får en fin lila ram. Jag tror att det här kan bli jättebra. Jag vet inte, det syns inte jättemycket i kameran kanske, hur färgen är. Men det är en jättefin ljuslila färg. Den torkar efter 15 minuter. Jag tror att vi lär behöva lägga två stycken lager av det här. Så att då tänker jag att vi börjar med det här i den här videon. Vi lägger ett lager och sen kan vi syssla med det andra projektet och sen återkomma till det här och lägga det sista lagret. Eller ja, det andra lagret helt enkelt. Och nu undrar ju ni, vad är det andra projektet, Lisa? Jo, det ska jag säga er. Som ni har sett i min lägenhet så har ju jag twisted candles. Alltså ljus som är snurrade. Superduperfina, älskar dem verkligen. Och de senaste dagarna på sociala medier så har jag sett att det har cirkulerat runt såhär en tutorial, eller vad man ska säga, på hur man kan göra twisted candles själv. Så att det ska vi göra idag. Och jag tycker att det ska bli så himla kul. För jag har liksom de senaste dagarna funderat på så här, ska jag beställa hem några fler såna här twisted candles? För de är ju så fina. Men kan man göra det själv, så ska jag göra det själv. Helt enkelt. Så jag har varit och köpt några ljus som ni ska få se. Och det som var viktigt var att de var 100% stearin eller något på P. Men det märker man väl när man köper ljus. Om det står någonting med P, då är det bra. Här har vi alla ljusen. Vi har en ljus, ljusgrön, ljuslila, en jättefin lila. Vi har en rosa och en blå. Och de här hittade jag på ICA faktiskt. ICA Maxi för att vara exakt. Så de hade liksom såna här enpack ljus, alltså att man bara kan plocka några, inte såna stora förpackningar. För det såg jag på en annan affär jag var inne på innan. Och det som man kommer göra med de här då, nu dock så råkade jag tappa en sak på dem, så att här så ser ni att det har lossnat lite färg, och även här på den lila, men det är skitsamma, jag kan bara vrida på den så att det inte syns. Och det man kommer göra med dem, det är att man ska ha varmt vatten, men det ska inte vara kokande för då smälter de, men det ska vara varmt. Så ska man låta dem ligga i 20 minuter i det vattnet så att de mjuknar. Och sen så ska man ta och platta till dem lite med typ en flaska, någonting, rulla på. Och sen så kan man helt enkelt twista dem. Och sen får man helt enkelt låta dem stena till sig igen. Så det låter ju väldigt enkelt, men jag vet ju att när det väl kommer till kritan så kommer det vara svårt. Eller kanske det inte gör, men det känns som det i alla fall. Men det jag tänker är att jag ska inte värma alla samtidigt, för då kommer säkert hinna stena någonting. Jag vet inte hur lång tid det tar för dem att stena. Så jag tänker att om jag börjar med två, så att det inte blir så stressigt. Jag måste hitta någon pensel. Jag har ju nämligen ingen. Däremot, den här kan jag ju faktiskt ta och använda. Detta är en sminkborste. Och förresten, jag får jättemycket frågor om hur jag kommer göra såna här videos där jag öppnar kalendrar. Och ja, det kommer jag göra. Men någonting som jag vill förtydliga är att jag kommer liksom endast öppna såna kalendrar som jag själv är intresserad av. Just för att det blir bara onödigt att köpa oändligt med kalendrar. När jag inte ens vill ha hälften av dem. Så jag kommer öppna sådana kalendrar som jag är intresserad av det märket liksom.
och att de är cruelty free. Så då, nu sätter vi igång och jag tänker att vi ska vara på... Eller ska vi det? Ja, alltså min tanke var att vi skulle vara på balkongen och måla. För att då kan jag stänga till där så att inte Alfons går in. Men vad jag kommer att tänka på är att jag kan lika gärna bara lägga ut här. Här inne, för jag har ju en dörr så jag kan stänga till. Här har vi en gammal handduk som slank med i flytten. Så den behöver vi inte. Och här har vi då spegeln som ska målas. Okej, okay. Jag har även hämtat gaffatejp som jag helt enkelt ska ta då längs kanten här. Så vi sätter igång med detta då. Kommer ta en stund och tejpa det här, men det kommer det vara värt. Eller två till lager. För jag lägger det väldigt tunt. Här ser ni i alla fall. Visst kommer det bli så fint det här. Ja, Alfons håller med. Kolla. Så fint. Och nu så är det ju dags att låta det här torka. Och vi ska dra igång med ljus. DIY. Alltså jag är nervös. Jag har ätit. Och jag tänker att nu har det ändå gått typ en kvart. Sen jag målar. Så jag tänker att jag går och gör ett till lager. För jag tror att det kommer behöva två till lager. Jag tror det första är att bara behöver kanske två lager totalt. Men det lär behöva tre lager minst totalt. Så jag ska helt enkelt ta och fixa det nu. Så där, lager två är nu på. Okej, nu är det dags för ljusen. Jag ska ta och koka vatten. Men jag kommer stänga av när, alltså innan det börjar koka. Så. Sen så har jag tagit fram en sån här form. Det tror jag verkligen kommer bli perfekt. Så lägger jag ljusen här i. Och så får de chilla där. Jag tänker att jag ska ta en sån här glasflaska. Och att jag ska platta ut dem lite. För det såg jag att de gjorde på alla de här videorna jag kollat på. Att de plattar ut dem och sen skruvar dem helt enkelt. För det går inte riktigt att skruva när de redan är liksom runda, ni förstår. Sen ska vi se, de flyter lite granna. Jag skulle nästan behöva lite mer vatten. Åh nej! Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, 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 nej. Färgen rinner ju av. Vad 17? Jag måste få upp dem. Nej! Varför blir det så? Kolla, ser ni? Åh! Oh, alltså det bara rinner av. Typ jag får inte se upp dem. Kolla den här blåa. Allt är borta. Hjälp, vad sjukt! Men hur gick det till? Då är de helt förstörda de här. Då får jag ta nästan varmvatten ur kranen bara. Vi köper det. Se hur de här reagerar. Ser ni vad det här? Helt tokförstörda. Har jag möjligtvis något till ljus? Jo men här. Jag har faktiskt. Jag har det här blåa. Då lägger jag ner det faktiskt. Med de här. Okej. Vi tar den här. Lägger den här. Sen ska vi ta och... Åh! Hjälp! Den är böjbar. Hjälp vad sjukt. Okej. Nu ska vi ta och platta till den här då. Det är så sjukt. Okej. Nu har jag plattat till. Och nu är det bara att skruva, I guess. Jag blir rädd att den går sönder. Det funkar! Det funkar! Nej, jag dör! Ah, så vad kul! Okej, I'm too excited. Like, calm down. Nej men alltså, ser ni på det här? Fy vad roligt! Alltså, fattar jag vad jag kommer syssla med det här nu framöver?
köpa massa ljus och skruva. Okej, nu tar vi en lila. Och jag ser ändå till liksom att jag trycker till. Oj, den här funkade inte på. Men är det något fel på de ljusen jag köpt eller? För att när jag trycker så liksom försvann färgen. Och den är stenhård också. Om vi provar med den här då. Vad märkligt. Vad har jag köpt för skitljus? Okej. Okay. Vad är det jag gör? Varför gjorde jag så här? Liksom. Alltså jag är så korkad. Ja, min slutsats är väl helt enkelt att de här ICA-ljusen är förskräckligt dåliga. Det blåa ljuset var till och med i badet kortare än de andra. Men det blev liksom böjt. Och det hade jag köpt i liksom en inredningsbutik. Medan som här är liksom stenhårda fortfarande. Men jag kan ändå spara den här och låta den torka så att jag kan använda den som den är. Men den funkar ju inte att göra Twisted Candle på i alla fall. Och den här... den är inte på tal liksom. Men jag vet att jag har ett ljus kvar. Ett ljus. Och det är det här. Det är från samma märke eller vad det är. Som det blåa som funkar det. Så jag tänker att jag tar och fyller på nytt vatten i baljan. Och så kör vi på det ljuset. Men jag tycker att det är så här märkligt ändå. Jag förstår inte. Vad är det som gör att det inte funkar på de här ICA-ljusen, men att det funkar på de här. Här har vi den. Då är det bara att platta till den här då. Ja, det funkar att platta den här då, men inte de från ICA. Jag vet inte varför det är så. Så nu ser ni, den är platt. Och då är det bara att skruva. Så där, ser ni? Så fint. Här har vi den blå. Funkar ju jättebra. Nu så ska vi ta av det här... vet jag, tejpen, för att de har väl, ja, den har väl i stort sett torkat, skulle jag säga. Så då ska vi bara dra av detta. Åh nej, den hade inte ens torkat. Åh nej. Okej, den hade inte torkat. Varför är jag så dålig på DIY? Alltså... Var lite fin. Dra inåt så att säga, så att du inte drar. Ja. Och sen får du väl bara måla till. Ja, jag får. För den ser ju bra ut. Äter inte tejpen alltså. Det är så bra. Ja. Det ser ju bra ut här. Alltså, ja, det är bara själva skalet. Det är bara om man får tag på en... Nu börjar det mörkna lite här så att jag ska visa er resultatet på spegeln. Även om det fortfarande är lite så här final touches att göra. Typ skrapa bort lite färg och sådär. Men här har vi den. Alltså det blev faktiskt riktigt bra ändå. Jag är lite tveksam om jag kanske valde fel färg. Trodde att spegeln var i trä. Men det var den nog inte. Den var i plast. Jag vet inte vad man ska säga. Så vi får se lite när den verkligen har torkat helt och hållet ifall färgen håller. Annars får jag helt enkelt ta typ skrapa av det och göra på nytt. Men it looks cute. Och sen har vi ju då ljusen. Och här har vi dem. Jag hade mina motgångar. Men jag lyckades få till mig två ljus. Som jag sa förut, det måste ha varit någonting med typ materialet. Eller jag vet inte. Ifall det har med kvaliteten att göra att det inte funkade med dem på, eller de som jag köpte från ICA. Men de här funkade det på. Tyckte ni om den här videon, ta jättegärna och tryck tummen upp. Även fall det var en liten berg-och-dalbana. Jag måste ju säga att alltså, DIY det är väl kanske inte riktigt min grej. Jag är inte så bra bara på det här, att vara händig och så. Men tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm nu inte att prenumerera. Så får ni ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!